Tja, Claes Hallberg här, och den här filmen, den är då tänkt att vara en instruktionsfilm till SNHK-metoden, men också faktiskt en film där vi gör det tillsammans. Så att du behöver ingen klocka eller någonting, utan du hittar bara lämplig stol. Jag har tagit den här, det är armstöd, det behöver man inte ha. Man kan också ha så man lägger händerna i knät. Man kan ta någon annan pall eller något. Man kan ta meditationskudde. Man kan sitta på tåget och göra det här. Perfekt. Kan ha mig i mobilen här nu. Bara lägga mig här i lugn och ro och ta hörlurar. Så kommer jag säga till när vi är klara. Så att var du än är. Du kan ju inte göra det här nu. Kör bil, fattar du väl. Men du får ju, när du så sitter någonstans. Så du sätter den ner. Lägger armarna så de är bekvämt på något vis. Och så kan du grejsa till den nu då, så du tycker att så här. Nu sitter jag på ett sätt som jag bedömer att jag kan sitta i 20 minuter. För det är lite viktigt att du inte håller på att röra dig. Så du, för då börjar hjärnan undra. Jaha, det var värst. Vad det rör sig här då? Och här är ju själva träningen nu. Att låta de tankarna komma och sen släppa taget om dem. Det är det vi gör nu. Så, ingen mer krångel. Vi sitter och håller käften i 20 minuter. Och jag säger till när det är klart. Have a nice ride, som vi säger i Stockholm. Det är bra att andas också då. Gärna med magen så inte du sitter så här och hyperventilerar, utan in the mag.
Så där ja. Då var det klart då, hör du. Nu bist vir ausgewählt och kan ta oss an resten av dagen. Oavsett om du gjorde det här nu på morgonen eller gjorde det mitt på dagen på kvällen, så är det gjort nu. Bra jobbat. Vi ses igen tycker jag. Det är bara att köra det.